Vår dalahäst, den lilla målade trähästen, har kommit att bli som en symbol för Sverige och användas i alla möjliga sammanhang. Hur kunde det bli så? Varifrån kom hästen och hur började det? Jag har länge funderat på liksom att resa runt mycket och liksom upp i Dalarna och leta i gamla arkiv och prata med människor och sånt där. Och visa det jag har. För det är ju som ett pussel. Det här. Det krävs ju väldigt, väldigt mycket dalahästar. För man ska kunna föra någon form av logiskt resonemang och om datering och vem som har gjort vad och såna här saker.